De pratar elitsatsning inom e-sport på skola. Och vi med Area Academy jobbar med e-sport och e-sporten växt fram i Sverige som en tävlingssport. Där många kanske inte ser det som en sport. Som faktiskt hängt med nästan 70 år, man ska ta från början, 50-talet, när man började kolla lite på att med gaming och datorer och den scenen växt fram. Jag heter Fredrik Jägenkämpf. Jag jobbar som förbundskapten för svenska landslaget i e-sport. Så jag täcker egentligen alla olika e-sporter och olika genrer. Lite som friidrott egentligen. Sporten är väldigt bred. Det finns olika typer av titlar som alla ger en annorlunda typ av upplevelse. Jag har jobbat främst med spelet Counter-Strike som har funnits i 22 år nu. Där jag tävlat som professionell spelare men också nu jobbar. Både för förbund men också med ett stort lag som heter Ninjas in Pyjamas som är väl etablerat inom e-sportvärlden. Men som ni kanske inte känner till så mycket utav. Min kollega var också med och grundade Ninjas in Pyjamas 22 år sedan, så vi kommer komma lite mer till det sen. Så vad är e-sport? E-sport är det digitala fenomenet egentligen. Där många kanske tror att man dricker cola och käkar chips vid datorn. Så är det ju inte det. Det krävs ju en väldig prestation för att utöva e-sport på hög nivå. Du måste kunna sitta fokuserat många timmar under event. Äta bra, röra på dig, ha en bra ergonomisk hållning. Och framförallt kanske en uthållighet för att orka just sitta av timmarna och ha ett bra bibehållet fokus. Men det är en prestationsidrott. Man kan kanske dra liknelse mot bågskytte exempelvis. Det gäller hela tiden att vara väldigt skarp men också kommunikativt. Så det jag kommer prata väldigt mycket om är kanske kärnan i e-sporten som är det kommunikativa. Där vi lär oss samtala via en digital plattform. Där kanske många ungdomar som växer upp idag inte skulle känna sig alls bekväma med. Även jag själv som var väldigt tillbakadragen och tystlåten när jag var yngre. Höll på med all form av sport. Crossfit, friidrott. Men egentligen e-sporten så byggde mig som människa. E-sporten i Sverige är lite lätta siffror. Vi har idag 600 000 plus tittare som tittar på någon form av e-sport. Det kan vara tävlan men det kan också vara streamers som spelar. I tävlan så börjar det ju utvecklas mer och mer där vi har i den tävlingsserie vi driver i svenska elitserien i e-sport. Har vi nu 3000 aktiva lag. Men jag skulle säga att det är mycket mer ungdomar som vill aktiveras inom e-sporten. Så det här är egentligen bara en början där klubbar kanske måste ta lite mer ansvar, kanske gå in i e-sport, kanske mer än de traditionella e-sportspelarna också, FIFA och ESL. Där det görs en del satsningar. ESL har bland annat tagit in alla klubbar under SHL för att spela digital hockey då. 20 plus arenor som har växt fram i Sverige. Och en e-sportarena kan ju vara allt ifrån att man abonnerar Globen, Avicii Arena. Till att man bygger arenor som på Space nu på Sergels torg där det är 400 datorer ungefär. Men också en litet mindre Cosmonova när man kan komma och kolla på e-sportmatcher och olika tävlingar. Det växer fram på gymnasieskolorna runt i världen. I Sverige har vi 50 stycken plus. Nu är det här lite gamla siffror så jag ska säga att det är nästan uppåt 80 gymnasier som har tagit in främst på idrottsspecialisering. Så man kan läsa den sporten man vill utöva. Så den svenska gamen då. Man är byggd utan ledarskap. Och det menar jag att när jag växte upp. När vi som har hållit på med e-sport växte upp. Då har det aldrig funnits några mentorer. Några föräldrar. Några coacher engagerade. Utan vi har fått lära oss själva. Hur vi ska utvecklas. Vilka strukturer vi ska sätta upp. Och de som hade tur nog. Hade ju också såklart gått via den traditionella sporten och förstod att så här måste vi strukturera våra veckor. Vi måste boka matcher, vi måste träna specifikt. Och vi måste också boka in resor och tävlingar för att kunna prestera på topp. Så nu har det börjat bli lite lättare. Det har börjat komma in coacher, ledare, mycket eldsjälar. Vi tar en kamp mot Riksidrottsförbundet, eller med förhoppningsvis. Där vi under nästa år hoppas komma in i RF. Så att vi kan få det stödet för att klubbverksamhet ska växa fram. Ungdomar ska kunna utöva sport på hög nivå. Men också framförallt det här att ledarskapet som kommer inifrån är fantastiskt. Men det ska också finnas ledare som kan engagera sig i spelarna och deras självutveckling.
Dagens gamer tar sig in på nya arbetsmarknader. Alltså vi ser på en digital arbetsmarknad nu här. Att man måste ha en bra datakompetens. Man måste kunna föra nätprogrammering. Ha ett bra korrekt språk och kunna jobba med feedbackprocesser. Så man lär sig väldigt mycket. Så här är ett par kompetensområden som täcker lite av e-sporten. Det kommunikativa, jag sätter alltid längst upp. Jag skulle säga att det är 80% av e-sporten att om vi inte kommunicerar i den här världen som är virtuellt uppbyggd, då kommer vi inte heller kunna arbeta med våra spelare som vi inte ser på samma sätt som en traditionell fotbollsplan eller hockeyrink. Vi jobbar väldigt mycket med ledarskap hela tiden. Olika typer av kommunikation som förs, allt från det strategiska till det som händer där och då. Och en e-sportare tar faktiskt upp mot 600 beslut per minut, vilket är enormt mycket. Jag skulle säga att det är det högst räknade liksom beslutsfattningen sett till alla sporter. Just för att det bygger så mycket på att du måste kommunicera för att kunna driva laget framåt. Men också självklart, man jobbar väldigt mycket med mentalt. Prestationsidrott är det ju. Så det kommer ju krävas väldigt mycket resurser bakom spelare. Men de också lär sig själva hur deras mentala resa behöver vara. Hur man arbetar spelare till spelare och inom grupp. Så efter varje kanske matchdag som en grupp har haft blir det ofta att man summerar dagen, går igenom hur det ska se ut nästa dag, så man alltid arbetar med ett syfte. Och ges ungdomarna för möjligheter då? Det här tycker jag är väldigt viktigt att kika in lite på. Den självutveckling och intressedrivet, det är ju det som ungdomarna får. Oavsett om du spelar gitarr eller går till gymmet och tränar eller håller på med e-sport, det är ju någonting de älskar att göra. Och här är det viktigt att det finns ledare runt om det såväl som föräldrar som skjutsar kanske barn till många olika typer av idrotter eller hobbies. Så måste det också finnas kanske det här intressedrivet från mentorer och föräldrar att ja, men vad tränar du på idag? Vilket spel spelar du? Vad kan du lära dig utav det? Så det gäller ju att ha den här nyfikenheten som är väldigt viktig. För att det ska också kunna slå ut i mängd kompetenser och att ett ledarskap ska kunna utvecklas. Jag står här själv väldigt tyst låten egentligen, men det har ju, jag har vågat växa bakom en skärm. Bakom skärm är vi alla lika och har samma möjligheter. Så det här med att undersöka e-sporten är väldigt viktigt, så jag är extremt glad för alla som kommit och lyssnar in idag. E-sport mot sport är alltid kul. Det här är Linnens i pyjamas som jag nämnde lite tidigare. Och sociala mediestatistik. Visst, vi lever i en värld som utvecklas via sociala medier. Men det är klart att AIK skulle gärna sitta på samma siffror. De är en traditionell idrottsklubb som är med i över 100 år. Och Ninas in Pyjamas, ja, det är en världsorganisation. Men det är klart AIK också skulle vilja spela Champions League och tävla med Barcelona. Så det är häpnadsväckande vart ungdomarna är. Och skulle man kanske nämna det här lite för AIK eller för de traditionella idrottsklubbarna i Sverige, så kanske faktiskt behovet är att man behöver få in nya fans via e-sporten. Och inte bara titta på vilken sport man jobbar med idag. De är inne lite i FIFA som jag sa. De är inne lite i e-hockey. E-sporten är ju lite mer kommunikativt också. Som jag säger, man spelar med flera lag, ofta 5-5 matcher. Så hur kan det jämföras? Matchplan och tydlig förberedelse. När man går in i Ninas in Pyjamas klubbhus så är det alltid en 2 timmars förberedelse och analyser. Hur man jobbar spelare till spelare och förbereder sig inför kommande matcher. Nu kommer det här laget då som ska tävla på nästa major. Som är om 3 veckor tror jag. Gå in 4 dagar och kommer sättas ihop. Och bootcamp som man kallar det. Det är som att man går in och tränar väldigt hårt. Lägger många timmar på allt ifrån föranalyser mot motståndare, som att Novak Djokovic i tennis skulle gå in och analysera sina motståndares svagheter och styrkor. Men jag också jobbar vidare på de här specifika rollfördelningarna, som att en traditionell fotbollsspelare kan antingen kanske vara målvakt, back, anfallare, mittfältare. Samma är det här, man har ju olika typer av skillsets. En kanske mer ledande, en kanske mer initiativtagande som är lite längst fram och tar de här tidiga liksom kommandorna. Medan det också finns de som är mer spelfördelare, mittfältare, strateger. Så vi är väldigt sportspecifikt, och för att kunna ligga på den här nivån så måste du ha en bra grundfysik.
Många kanske tror att e-sporten är överviktig. Det är ingen som är överviktig här. Tre av de här går till gymmet 3 dagar i veckan vet jag. Och sen de resterande måste gå ut och gå. För att bibehålla den här fysiken. Och som jag nämnde innan att e-sportare kanske inte ska vara bodybuilder. Utan man kanske ska vara uthållig och må bra. Det är viktigt att hålla huvudet fräscht. Äta bra, röra sig. Så därför också har kunnat bli en sån här arenasport. Som vi ska kika in lite på om jag får upp den här videon. Kanske får... Så. Vi rullar lite av den här så kan vi förklara lite. Men det här är på ett event som heter DreamHack Masters i Malmö. Nu är den här videon kanske 2-3 år gammal. Men här fyllde man då en hel arena med Ninjas in Pyjamas som lyckades vinna på hemmaplan i Malmö Redhawks hockeyarena. Så det var väldigt mäktigt att följa den publiken som fanns där och den upplevelsen som supportrar får på plats. Som lyckades att bära hem en svensk seger på hemmaplan. Det fina med e-sporten i Sverige också, eller i världen egentligen, är att det är aldrig någon huliganism utan någon supporterbråk. Utan det är, man är där för kärleken i sporten. Oavsett om ens favoritlag åker ut så stannar man kvar och tittar klart på turneringarna som pågår. Så... Jag kommer ju sagt från Air Academy så vi jobbar ju väldigt mycket med att möta ungdomarna på deras hemmaplan. Det är det som är viktigt att vi går in i deras värld. Engagerar oss verkligen i det som är deras största intressedriv kanske i livet. Här gäller det också att prata om all form av e-sport. Det kan vara para-e-sport. Att det finns de som är funktionshindrade och ändå kan utöva den här sporten på samma villkor som alla andra. Jag satt för 2 helger sedan med ett gäng som hade känns muskelsjukdom. Sitter i parastolar. Och de får ju en helt annat liv, en helt annan möjlighet när de kan tävla faktiskt i e-sport. När de inte skulle kunna vara delaktiga i någon annan form av fysisk aktivitet. Så det är verkligen en mötesplats för alla. Det är därför jag alltid gillar att säga att ja, men bakom skärmen är vi faktiskt alla lika. Och det är därför vi måste stötta upp e-sporten mer också för att den ska kunna utvecklas till att bli stark. Och även om vi jobbar med gymnasieutbildningar så är vi inte ute efter att få nästa proffs. Det är kul om vi får fram proffsspelare, men vi vill ju att ungdomar ska komma in i yrkeslivet via en yrkesledande utbildning som e-sport kan vara på skolan. Så här ser det ut lite när vi jobbar med e-sport. För oss är det väldigt viktigt att hitta bra coacher som kan det här. Såväl som att man har pedagoger när vi försöker verkligen strukturera upp e-sporten i Sverige. Så ska man ha en bakgrund inom det. Man ska kunna ha en pedagogik som möter ungdomar på alla nivåer. Nu är det fortfarande så litet med just e-sportcoaching i Sverige. Men vi har genom åren haft ett 20-30-tal coacher som vi jobbat med som kan möta ungdomar på olika nivåer och många olika typer av e-sporter också. Där många av dem har över 10 000 timmar i sporten. Vilket man inte kan säga om så många andra pedagoger i och med att man avsätter väldigt mycket timmar. Vi jobbar med material som bygger på världsledande kompetens. Alltså jag gillar ju att jämföra kanske lite med Barcelona. Som har byggt sina akademier på väldigt mycket kunskap genom åren. Där försöker vi alltid vara i framkant och jobba med lärare, med rektorer och försöka skräddarsy mot de skolorna vi jobbar med. Och då är behovet väldigt viktigt att det finns ett bra bemötande, det finns en utrustning lokal. Och det finns kanske 20-30-tal olika arenor i Sverige. Det kanske finns 100-tal bra e-sportsalar i Sverige som finns på gymnasier. Och det är också viktigt att man har rätt förutsättning, att man har en plan som man kan spela på också. Datorer likt fotbollsskolor eller hockeyutrustning som fungerar till 100%. Så
Så här ser vi två spelare från danska Astralis. Väldigt vältränade killar. De sätter ju också lite standarden för kanske nästa typ av e-sportare. Alltså, där är ju, som de bilderna visat idag, det är ingen som varit överviktig och varit ottränad. Utan det gäller att hålla koll på sin hälsa. Och jag var inne lite på innan liksom vad som krävs. Så det här är ju en del av det som krävs för att vara på hög nivå. Och det bygger också på ett performance team där man har mentala coacher, fysiska tränare. Nina Sempiamas har tre olika typer av coacher för att kunna prestera. Två stycken med analytiska och en som leder laget när de väl tävlar. Så det krävs ju ett väldigt stort team för att få kunna prestera på den nivån som de här spelarna vill göra. Vilket skiljer sig ganska långt från 20 år tillbaka när jag själv började min tävlingsresa. Då fick man göra allting själv. Så det fina är att det börjar byggas på. Arenorna börjar verkligen fyllas. Det syns mer och mer på tv. Och spelarna blir professionella precis som vilken sport som helst. Bra. Kul. Jag tänkte ta lite frågor. Om det är någon som har några så lyft gärna in och kan bolla upp det. Ja. Precis, det är lite olika. Vi på Air Academy, vi jobbar ju med läger, vi jobbar med skolor. Så när det gäller skola så blir man ju en anställd specialpedagog. När det gäller läger så blir man anställd av oss under lägerverksamheterna. Så det är som ett vanligt fotbollskamp egentligen. Sen är det ju självklart jätteviktigt att Riksidrottsförbundet kan komma in och börja stötta upp de här delarna så att det finns inte bara coacher som är fantastiska, numera kanske eldsjälar, men också att ungdomslagen börjar byggas ut. Så vi har en tävlingsserie med många lag, men vi skulle också vilja se ungdomslag som flickor 12 eller pojkar 14 som kan tävla och mötas. För det är ju i princip 90% av, 95% till och med, av alla ungdomar spelar ju någon spel av någon typ av gaming. Det kan vara mobilspel också. Det kan ju, alltså mobilspelen växer ju också fram. Men någon form av gaming. Där är det väldigt mycket stort behov att möta de här. Att de också ska kunna, kanske efter brottarträning eller en dag med dans, kunna komma hem och socialisera med sina kompisar. För det är det de gör. Så vi vill ju att de här mötena ska bli ännu enklare. Jättebra fråga. För coachning är ju, det är en väldigt stor del och det byggs också på väldigt mycket erfarenheter av att ha spelat så mycket och av att ha förståelse för de här delarna. Har du mer frågor? Alltså, det är en accepterad sport. Är e-sport accepterat som Riksidrottsförbundet? Problematiken med Riksidrottsförbundet hittills har ju varit att vi har haft två olika e-sportförbund i Sverige. Som har egentligen kanske gått lite mot varandra. Nu är de förbunden enats. Så nu är vi ett förbund. Så Riksidrottsförbundet är ju med på banan att vi ska komma in. De vill att vi ska göra det också. Sen gäller det bara att följa deras punktlista så att de sakerna som behöver komma in händer. Och det jobbar vi mot också, att specialförbunden ska acceptera e-sporten. Så det är... De också måste övertyga, men alltså, de gillar ju e-sporten. Så jag ser inte varför vi inte skulle komma in nästa år. Vi har försökt ansöka i många år, men tidigare har varit just att ha två förbund. Så det gör det enklare. Ja, precis. 2023. Det är målet. Så det hade ju gjort väldigt mycket också. Jag tror också att många traditionella klubbar i Sverige hade gått in med e-sporten också då. För jag tror många kanske rädds lite frågan och så kanske på gränsen från att gå in. Om man tar Danmark som ett exempel, där har vi FC Köpenhamn som är stor fotbollsklubb. De tog in ett lag som heter North som blev deras liksom e-sportlag. Och det är också så här, de kunde ju haft FC Köpenhamn, nu tog de North istället, men det är många som går in. Tittar vi på stora klubbar i världen som har FIFA, de har ju Manchester City, Barcelona och alla de här. Det är bara att man väntar kanske lite med att några ska vara först med att gå in i e-sporten. Så jag tror med RF så blir det också en stor del. Ja,
Ja, men kul. Jag tackar för min tid här. Jag tar gärna emot frågor efter, om ni har några. Stort tack.